Tja, Smurfen här och jag är tillbaka med ännu en video. Som ni ser så kör vi GTA och vi kör race här. Och nej, det här är ingen serie utan det här är bara en video jag gör. Och vi kör ett race här nu då. Jag är verkligen inte en av de bästa på det här, men jag kan göra det bästa jag kan. Vi kör en komet, en gul komet eller vad du säger det. Comet, eller? Då kör vi alla i 3 av 7. Och jag lär krascha och volta och sånt där, men... Thanks mate! Koko. Okej. Vi ligger sist, men det var inte mitt fel. Det var hans fel, men ja. Vi borde kunna köra om dem. Tycker jag ändå. Och jag tror inte jag har vunnit en gång. Jag tror jag har vunnit en eller två gånger. Alltså alla racen har kört, så att... det båda inte gott, men vi kör typ 3 stycken tror jag. Så att, let's go. Så länge jag inte voltar så börjar det inte komma för dåligt. Det är i alla fall planen, så att... Ja. Ja, kanske han. Bara en plats närmare att vinna. Jag är nöjd så länge jag kommer på topp 3 i alla fall. Då blir jag nöjd. Okej. Och sen är det ju... Eftersom det här är GTA 4 då, så... De som fortfarande kör de som är typ pros. Så att det är jag måste pros. Och sen vissa andra som är som jag. Men de flesta är som pros tycker jag. Oh fuck. Oh, jag klarar det. Okej. Han framför mig. Jag tror jag kan köra om han om jag bara är... tillräckligt noggrann på att inte faila. För att han kör ungefär som jag gör. Vad jag kan se. De där framme däremot, de kraschar lite där framme. Ser ut som det. Oh, yes, jag tror han overshot it. Yes, he did. Nej! Åh, oh, kom igen. Yes, okej. Okay. Topp 3. Gillar det här. Nice. 2 bakom oss. Inte bra. Lol, och snabba de. Eller det måste vara de som är bakom oss. Ja. Det här borde kunna gå tycker jag, för den här kör in riksholpen, inte ska göra. Fuck. Okej, okay, omkörd, inte bra, men har vi tur så kan vi fortfarande komma om han, för han var ju bakom oss nyss. Och det betyder att vi någon gång kom före han. Åh, inte riksholpen, inte liksom. Åh, oh, yes. Okej. Okay. Topp 4, hur många varv? 4 varv, okej. Okay. Jag har fortfarande ett par varv till på att komma om han där framme, så det är nice. Den här banan är liksom en av de tråkigaste tycker jag. Det är nog den här jag har svårast för eftersom den är så enformig. Åh, oh, sämst! Åh, oh, shit! Inte bra. Som tur är så failade han också, så att... Inte helt trött, men det där var riktigt dåligt. Skit, okej. Det är nog säkert på 50 plats, men... vad gjorde han? Jaha, där, nu körde de om han. Det är mysigt. What? Vad hände nu? Nu ligger jag 5 igen. På 3 nyss. Måste ha laggat det där. Strange. Ja, min connection är inte världens mest pålitliga. Men yes, vi försöker i alla fall. Okej, okay, det här sista varvet. Har vi tur, och jag säger tur, så kommer vi om den bruna. För att han kan krascha. Men det är... Oh, oh nice! Oh shit! Okej! Okay. Kör de en gröna del här? Nu tar vi lugnt den här gången. Okej, bra sväng. Okej, fjärde plats, det är något jag kan leva med. Verkligen inte det hade föredragit, men det funkar med en tredje fjärde plats med det. Så att jag tror inte vi vinner någonting, jag tror att vi kom precis under det som vinner. Men yes, det var första viset, nu har vi 2 till att göra tror jag ungefär. Okej, då är vi tillbaka här och den här gången kör vi på en Comet igen, fast en svart. På, jag tror det heter Drag King, så då kör vi. Det här är nog en av mina favoritbanor, fast jag brukar krascha ganska mycket på den så att... Jag får se hur det går. Nej, du ska inte preja mig. Preja mig. Okej. Okay. Shit, jag tänker att jag tar det utanför så slipper jag vara där inne och bråka med dem. Oh, hello. Han gör likadant verkar det som. I'm okay with that. Oh shit, han voltade lite. Oh, de alla failar. Jag tror jag kommer ligga först nu. Oh, första plats. Nice. Alla verkar kraschat bakom mig förutom en. Som precis bakom mig. Okej, första plats, det gillar jag. Vi tar bromsen, ganska grovt här. Oh. Och se här om vi kan vända om. Yes. Okej, det är fortfarande först. Okej. Man får typ en hjärtattack när man ligger så här. Man bara, jag måste hålla kvar platsen. Okej. Så vi kör här, ligger fortfarande först. Vi har en precis i stjärten på oss. Så att det gillar jag inte, men har vi tur så kan vi skaka av han. Har vi otur så skakar han av oss. Okej, 3 varv så att
Det här kan bli svårt. Men okej. Nu måste vi börja sakta in här tror jag. Yes. Gött, bra sväng. Sen kan jag komma igenom här också. Nej! Ah! Okej, jag stannade i balans så det var bra. Fasken. Okej, det är fortfarande bra till. Nu kommer de ikapp. Min bil är helt kraschad. Okej, det här funkar, ibland inte. Så jag tänker se det funkar. Jag tänker en sladd här nu. Och krascha rakt in i vägen. Okej, kör vi. Nej, funkar inte. En lyxstolpe sket i vägen. Har man tur så åker man rakt in i väggen. Och sen har man en rakt fram. Men alla andra har sagt ner jättemycket. Okej, vi är tillbaka här igen. Och min bil är ganska kvardad. Den drar lite till vänster som ni säkert ser. Har vi tur kan komma fatt den orangea och den röda. Avstånden som drar till vänster. Så kompenserar med den. Men fasken vilket försprång de fick. Herregud, min bil måste typ tappat fart. Okej, shit. Så vi kan respawna när vi kommer lite längre fram bara. Okej. Nu ska vi nog börja hålla in F. Ja, men skojar du? Åh nej, ja. Tänkte man få inte den, men whatever. Okej. Nu ligger vi ännu sämre, men i alla fall en ny bil så det är ju skött. Ah, det såg så bra i början och sen sabbade jag det. Jäkligen. Freeze frame. Okej. Kom igen här nu, vi borde faktiskt kunna komma ifatt någon av dem. Det tycker jag vi borde kunna göra. Oh, yes, en av dem. Det gillar jag. Vad är det han? Vet jag inte, men... Ah, han måste ha missat en checkpoint. Så att han kör tillbaka. Ja, ah, mamma tjatar online. Mys. Okej. Nu får vi bara sakta in. Och bra sväng. Nu ska vi inte sabba den. Yes, perfekt. Och han stannade. Yes, tredje plats. Jag vet inte vad han gjorde. Han står fortfarande kvar. Han måste skriva något. Jag vet inte vad han gör. Okej, den här gången kör vi på traditionell inbromsning tror jag. Typ nu. Ja, det funkar lite bättre än förra gången. Okej. Två, va? Två D-plats tänkte jag säga, men det var ju lite fel. Det är liksom många livar, så att... Ah, ja. Det känns ändå som att vi kör hyfsat bra, förutom den här kraschen gjorde förut. De har ganska mycket försprång, så jag vet inte om det här kan ta sig igen, men vi kan försöka. Vi kan försöka. Det ser ut som den lila har fått lite problem där framme. Eller? Det märker vi. Det här brukar krascha mest. Man måste bromsa lite på rätt ställe. Men ändå hålla farten uppe. Sådär ja. Yes, den lilla är lite efter. Men han har fortfarande försprånget över mig i elvan. Okej, lite väl mycket stann. Nu kommer en orange för att... Gillar inte. Var en sån här hela tiden? Känns det som det? Ah, whatever. Kommer den röda. Igen. Okej, jag tror att vi kommer nog inte fatta den orange och den lila, men en tredje plats måste vi nog kunna ta i alla fall. Om vi bara är tillräckligt försiktiga med den orange bakom oss. Okej, bra sväng. Yes. Skit lyxstolpe. Ett mail. Okej, man har fortfarande gått i målen så att... Men det gör de nu, så att vi kommer på en tredje plats eller fjärde plats. Pass på tredje plats. Åh, lite lång sväng. Yes, perfekt. Okej. Okay. Yes, en tredje plats på Drag Kings, eller vad det heter. Gött. Ändå hyfsat bra raceat. Vi ledde en stund i alla fall. Okej, okay. Det verkar som det är samma bana, men kan vi leva med? Så vi kör med det igen. Här var en gul komet. Nu är det jäkligt många fler bilar. Så vi får vara försiktiga. Det brukar vara enklare när det är många bilar. För det brukar vara en stor krasch i början som ni ser. Åh oh, gud. Alla kraschar. Åh oh, perfekt. Åh oh, jag älskar det här. Åh oh, gött. Okej, vi ligger bra till här. Jag är The Dr. Zulu. Så jag kan få en bra sväng här. Yes. Okej, vi ligger verkligen avskärmat från alla andra. Så det är bra. Mest att vi undviker krascharna, men vi säger att det är skills också.
Yes! Åh, jag klarar det. Åh, kom igen. Yes, jag tror att Dr. Sula, han kommer nog... Han kommer att klå oss, men vi kan ändå försöka. Eller inte, ser jag nu. Åh, yes! Perfekt sväng. Ligger ändå hyfsat nära han, så det här kan faktiskt inte vara kört helt. Åh, nej, det här känns rätt... solid, alltså det här kan vi faktiskt ta. Det här kan vi ta, alltså. Om han bara gör ett misstag så kan vi köra om han, då så... tar vi det här. Åh, fuck. Okej, det funkar. Gött, okej. Vi ligger verkligen avskärna som alla andra, så det här... Det här är bra, det här är bra. Så länge vi gör ett misstag så... borde vi kunna hålla det här. Okej, kom igen nu. Så att varva vän här. Lol. Okej. Want the fuck? Jaha, okej. Shit. Åh, oh, gött. Jag tror jag lite failade här, men okej. Gött. Jag ligger fortfarande väldigt nära han, så det här är bra alltså. Kör om han. Han failar och vi ligger nu på första plats allihopa. Första plats. Yeah. Okej, och han ligger rätt långt efter oss. Det här är bra. Det här är väldigt bra. Kan vi ta det här? Det är tre var fuck ett träd. Oh, shit, okej, vi ligger tillbaka på en andra plats. För träd. Men vi ligger fortfarande inte för långt efter och vi kan nog komma om igen. Vi bara ligger lite extra på gasen. Lite smart på bromsen. Och hoppas på misstag och vann. Så kan vi komma om. Vi har en bakom oss. Jag vet inte om han är en vi varvade eller om han faktiskt ligger tre. Det känns som att han ligger tre för han kör bra. Okej. Okay. Oh, fuck. Åh, oh, nej! Shit. Ja, oh, han låg tre. Och jag sabbar fan, sorry, men... Vi ligger tillbaka på andra plats. Vi... Var det han som sa det? Jaha, okej. Okay. Jag tänkte inte säga någonting till om det var han som skrev det. För jag har inte tid. Jag måste vinna. Vilket jag antagligen inte kommer göra. Men vi kan komma på en topp tre. Åh, oh, shit. Yes. Oh. Är den bruna än? Vem är han? Är han en varvnings eller han? Nej, den blå här är en varvning. Shit, missar vårt path där, men whatever. Vi kommer faktiskt om han, The Dr. Sul, vad han heter. Har vi tur, och om han gör ett misstag, då kan vi faktiskt komma om han. Och där gjorde vi ett misstag. Skit. Åh, oh, shit! Och här blir vi omkörda. Nej, kom igen! Yes! Kom igen! Oh, det här är... Intens, vi måste komma två på det här. Nej, vi kom trea. Okej, det är ändå ett race jag är nöjd med. Vi kom trea. Med väldigt, väldigt lite marginal. Med 4/10. Den är jag nöjd med. Jag tror att vi har så att vi tar bort den andra. För att antagligen kommer inte ni veta den nu. Men innan jag gjorde ett race som vi färgade en grupp. Och vi tar bort den och så lägger vi in den här istället.